Ursäkta, ja. Var ligger Arbetsförmedlingen? Arbetsförmedlingen, om du går rakt fram så, andra gatan till vänster. Ja. Sen ser du Arbetsförmedlingen 500 meter rakt fram. Så jag går rakt fram och andra till vänster. Ja. Och då ser jag Arbetsförmedlingen rakt fram. Ja, precis. Tack så mycket. Hej. Tack, hej.